Jag ser så att du är jätteintresserad av detta stället. Lägger du lite hö där också. Då är det så här nämligen att hästar, de byter plats med varandra. Så att om Jassi går till det stället där du har stått och pillat, det gör hon för hon är nyfiken, så hittade hon att det var gräs. Så nu reser du upp. Går du till ett annat ställe. Där vill alltid gå där du har varit. Så lägg lite nytt gräs där och stampa runt lite där du är. Så står du kvar, för hon får inte få det. För du bestämmer. Säger du nej, stoppa henne. Handen upp. Bra.